Let's go see, Ingen olja, inga dinnerboxes. Inga chatt med de andra på Skype. Rundsgånar eller vad? Jag tror inte jag kommer tillbaka heller. Ja! Oj, oj, oj. Ska vi få se någonting kul här? Man fattar det. Och vad fan är det som pågår? Jaha, jag dog. Fy fan vad kul. Hallå! Jag försöker inte.
Mä tätä on körinnyt kaalella. Se on jävä skrapa niitä. Försvinn! Oj! Antar jag bara vem som är det. Men fan vad smart han är. En tung sak. Jag får se lite så. Får jag gå tillbaka? Oj. Oj. Det var något. Helvete, jag vill inte dö igen. En till jävla ringa. Nom nom nom. Sluta. Åh men helvete, jag kunde spara på det.
Ja, den här känslan när man känner sig som en bombar eller sånt eller något. Man jagar någon som inte vet vem det är. Som lät upp en och ta en bakifrån. Fan alltså. Jag slipper den. Hallå! Nu var jag ful jävel. Vad fan är det jag kan ta? Jag kan ta på dig. Dörren blåst upp måste betyda att jag ska dit eller sånt. Men det skiter jag i. Nej, vad hände? Nej. Ska vi se om det går bättre om mitt spelet kraschar. Se om vi får börja om någonstans. Ska vi inte gå in i stegning i det rummet? Får ta och springa direkt dit du låste upp, det vill säga hitåt. Crystal clear. Så att var jag jagad och blev typ våldtagen. Gör den lycklig. You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction. Yeah, okay, we screwed him. Jag tillåser väl lite nyckel hit och sen så fixar motorerna. Vi har valt trevlig musik här. Se. Nej, inte neråt. Kolsvart. Jo, jag hade gärna velat se någonting. Jag kommer få bli tolkvallad för mig med väggen. Vart är det just?